Nej men hej! Nu var det ett tag sedan den förra bokvloggen och det har faktiskt hänt lite grejer sen sist, vilket ni kanske såg i titeln på den här videon. För min bok har blivit antagen på ett förlag och ska ges ut. Och nej, det är inte på Berits boktryckeri och däckservice i Knoppar, utan det är på ett riktigt förlag. Ifall du inte har sett den här serien tidigare så kan jag ge en snabb summering. Jag har hållit på att skriva berättelser som hobby i många år, både som noveller, försök till romaner och i serier på den här kanalen som Mystikhörnan. Och nu har jag för första gången faktiskt skrivit klart en hel roman. Den här vloggserien handlar om hur man gör för att lyckas med ett så pass stort projekt, hur man kan tackla olika delar av skrivarprocessen och såklart mycket om just min bok och hur det har gått för den. Och idag ska vi fokusera helt och hållet på det sistnämnda. Kort sammanfattat så handlar boken om två äventyrare i början på 1900-talet som söker efter den underjordiska staden Agartha. Som läsare får man följa dem från den lugna tillvaron i England under en farlig resa i ett luftskepp till Indien och därefter upp genom Himalayas berg, genom underjordiska tunnlar och slutligen till den bortglömda världen Agartha. Jag har fortfarande bestämt vad titeln på boken ska vara. Jag velar lite mellan Resan till Agartha, som var ett arbetsnamnet. Det är ju kanske inte ett jättekreativt namn, men det fångar ändå den yttre handlingen på ett bra sätt. Å andra sidan har jag funderat på antingen Agarthas sång, som jag tror jag nämnt i någon tidigare vlogg, eller Sången från underjorden. För de tycker jag fångar bättre det som jag själv tycker är den mest intressanta delen av storyn. Men jag vet inte. Vad tycker ni är bäst? Skriv i kommentarerna så har ni något att kommentera om. Efter ungefär ett års arbete, där jag skrivit och redigerat och skrivit om utkast efter utkast, så blev jag till slut klar med manuset i augusti förra året. Då skickade jag in det till ett förlag som vårt kanalnätverk haft en del samarbete med tidigare. Och efter 3 månader så var deras svar... Så då skickade jag ut det till fler förlag. Vissa svarade inte alls, och de flesta som svarade gav någon variant på... Hej! Tack för ditt manus. Tyvärr måste vi meddela att det här är den sämsta skiten vi någonsin har läst. Dra åt helvete och skriv aldrig till oss igen. Kram, manusgruppen. Okej, riktigt så illa var det inte. Jag fick det svar som de flesta får, nämligen ett standardsvar som säger tack, men nej tack, på ett artigt sätt. Och ärligt talat så var inte det särskilt förvånande alls. Dels för att jag väl inte är en jättekänd personlighet utanför den här pyttelilla YouTube-bubblan som är vår kanal, ungefär. Och delvis för att boken faller under en genre som inte är sådär jättestor i Sverige. Eller världen, egentligen. Så för många förlag skulle det nu vara en ganska stor chansning att ge ut en sån här roman. Men efter många försök så fick jag svar från ett förlag som var intresserade. Och nu kan jag till slut säga att min bok ska bli utgiven på riktigt. Förlaget är Ekström och Gary. Och det är ett relativt litet förlag med bas nere här i Skåne. Det är aningen större än Berits boktryckeri och däckservice Knoppar i alla fall. Det måste jag poängtera. Många av böckerna de ger ut är samproducerade med författarna själva, vilket i praktiken betyder att man som författare själv betalar en del av korrekturläsningen, designen och så vidare. Men de gör också ut böcker traditionellt, vilket innebär att förlaget tar hela den ekonomiska risken. Och det är samma sätt som alla de största förlagen arbetar. Och det är det senare som ska hända med min bok. Den ska bli traditionellt utgiven. Än så länge så har jag inget konkret släppdatum, men det lär bli i början på nästa år. När exakt får vi se. Så det är ju ett tag kvar, men det kan nog vara bra ändå, för då har man mer tid att finslipa allting och verkligen få berättelsen så bra den bara kan bli. Dock så kommer det också innebära att det blir lite fler vloggar framöver. I alla fall mer än en var femte månad som det varit nu, på sistone. Jag kommer göra dem så ofta jag har någonting av substans att visa upp, som antagligen en cover reveal, som det här fast lite snyggare, eller då när jag har ett släppdatum. Och nej, det här är inte den slutgiltiga designen. Jag velar lite mellan denna och en annan va, men vi får se. Det är lite smått overkligt att jag ska ge ut en bok på riktigt. Jag menar, jag har gett ut den här, Briskukboken, för många år sedan nu. Men även om den var väldigt rolig att göra så är det ju inte riktigt samma grej, måste jag säga. För nu handlar det om en historia som har skrivit från grunden och som har jobbat på i olika former i många år. Det känns mer på riktigt nu va. Särskilt när man har liksom ett förlag som gör ut det, för den här var ju 100% självproducerad. Sen kan jag ju bara hoppas på att få en lika bra talboksversion av romanen som jag fick av den här boken va. Smörgåstårta. Provsmakarna säger sitt. Det smakade rövbajs. Inte vanligt bajs utan rövbajs. Det är den värsta sorten. Att ge ut en roman är ett mål jag haft i hur många år som helst. Så bara att göra det ser jag som en stor framgång för mig personligen. Och det är oavsett om den säljer bra eller inte. Jag fick en fråga på den förra vloggen som lite berör det här. Från Limpinator33.0. Om din bok blir en total flopp, hur skulle du reagera på det? Och skulle det påverka ditt skrivande? Och i så fall på vilket sätt? Hot take, men jag tror det skulle vara trist om det blir en total flopp. Jag vill tro i alla fall att det främsta sättet det skulle påverka mig är att jag
försöker skriva nästa bok ännu bättre. Lätt att säga, va? Men jag tror ändå det. För jag har skrivit som hobby i mer eller mindre hela mitt liv. Och i de flesta fallen så har det liksom varit max en handfull personer som ens har fått läsa det jag skrivit. Så det har sällan varit för en publik som har skrivit. Det är först nu med den här romanen som jag försöker nå ut till en lite bredare publik. Och jag har alltid gjort det för att det är roligt, helt enkelt. Det är det roligaste jag vet, på många sätt. Både att skriva böcker och serier och typ så här Age of Empires-banor och sånt. Där man kan skapa egna historier, egna karaktärer och världar. Det är ju inte något som jag kommer att sluta med. Även om det skulle gå åt helvete med den här boken så kommer jag ju fortsätta göra det. Jag har ju hållit på med YouTube i många år nu. Och nu vet man liksom att vi har en publik, ni, som gillar i alla fall det mesta vi gör. Och särskilt då recensionerna. Medan romanerna är ju helt oprövade än så länge. Så det kan gå åt skogen, det kan gå riktigt bra. Men oavsett så vill jag prova och se. Och jag tror att det är en ganska bra inställning att ha till det mesta man gör. Man ska sikta högt, men ändå inte bli för besviken om det går åt helvete, helt enkelt. För även om du gör det så kan man lära sig väldigt mycket av sina misstag. Så man kan göra det bättre till nästa gång. Och det är klart jag vill att det här ska bli en dundersuccé och sälja 10 miljoner exemplar världen över. Men mer realistiskt, det kanske säljer 1000 eller ett par tusen exemplar. Jag tror kokboken har sålt ungefär 1500 exemplar, lite mer nu alltså. Så att någonting i den stilen, och bara det skulle jag se som en framgång. Och framförallt att kunna liksom, vad ska man säga, etablera en publik just för böckerna. Hoppas jag att jag kommer kunna göra. För jag har många berättelser som jag vill få ner på papper och få ut i bokform. Men allt det är ett ämne för en framtida vlogg, eller 10. Så att vi tar det längre fram. Det var allt för idag. Vi ses i nästa vlogg. Har ni frågor, kommentarer, vad som, bara skriv. Så kanske jag tar upp det i slutet på nästa video. Hej då! Får jag en bra tagning så är jag nöjd. Men inte ens det. Inte ens det kan man vänta sig. Fan, borde sparka hans skådespelaren som spelar Maj i den här serien alltså. Han får ju inga rätta tagningar alltså. Fy fan. Förlaget är Ekström och Gary. Gary. Jag vet faktiskt inte hur man ska uttala det. Men får rätta mig senare när jag säger det fel. Kontraktet drivs för att jag sa det fel. Inte krona.